Jag heter Björn Engberg och är VD i Team Sportia AB. Och jag vill passa på att hälsa er alla hjärtligt välkomna hit till Loka Brunn. På Loka Brunn hade Team Sportia vårens minimässa för idrottsfolk. Så vårlikt kanske det inte var utomhus, men det bjöds på gulaschsoppa, grillkorv och värmande drycker. När väl lunchen var avklarad fick alla inbjudna tillfälle att lyssna på en fotbollslegend, Ralf Edström. Han kåserade kring sitt liv. Jag ska berätta lite grann kort om mig själv. Jag är ju inte långt, född långt härifrån i Degerfors då. Och jag är glad för att jag uppväxt där. Det var ju fotbollen som gällde då. Järnverket och fotbollen. Så att ändra fick gå in och ställa sig innanför grinnorna eller också varit av fotboll. Och för min del så hade jag tur att det blev fotboll. Och jag har aldrig ångrat det. Jag har fått varit med väldigt mycket tack vare fotbollen. Både ekonomiskt, språkligt och mycket resor och språk och hela den biten. Den roligaste tiden tror jag ändå var juniortiden i Degerfors. Jag såg att jag har min gamla vänsterytter med och någonstans över i Toivonen. Vi hade en underbart lag, 51-52 var vi då. Som bland annat spelades junior-SM-final mot Elfsborg, men åkte lite snöpligt. Jag spelade då eller i Degerfors och så fick jag chansen att gå till Åtvidaberg. Jag var mycket nära att gå till Örebro, ska ni veta. Jag ser ett par örebroare framför mig. Det var bara timmar som gjorde att jag skrev på för Åtvidaberg. Lasse Spjut ringde till jobbet och sa att är du sugen att komma hit ner? Ja, så det är dags att säga nu. Jag skriver på för Örebro ikväll. Jag pratade med stående till Bengt Hallgren. Så han har ringit till Bengt när jag kom hem från jobbet och sa det till Bengt att jag har inte bestämt när han satt på sarocken och skulle komma till Degerfors. Nej, jag har inte bestämt mig riktigt än. Så ringde Lasse Spjut från Borensberg och körde diken med bilen. Så att det var inte himla karusell. Men det blev i alla fall Åtvidaberg och det ångrar jag ingenting heller. Det var ett offensivt spelande lag med mycket trevliga killar i. Vi hade en Degerfors och det var Sören Andersson också. Spelade Vinkel Magnusson här naturligtvis och Sandberg och Wallinder och Bo Sagesson och allt vad det hette. Och det är lyckade. Ja, det är så halva den höger ute som har slängde in bollarna på Morfo. Det är ju så. Jag fick verkligen offra sig framför Morfo när man gav att det blir de inläggen. Det var ju så att jag fick debuterade i landslag, många tror ryssarna 72, men det var mot Danmark nere i Malmö. Vi vann med 2-0, Bosse Larsson skruvade in en hörna. Men den stora vändningen blev 72 när vi spelade mot ryssarna i Stockholm. Jag gjorde 3 mål på nick och spelade 4-4. Sen efter det så kvittade då den säsongen om man då sköt från mitten av planen eller nickade nästan från mitten av planen så var det mål på allting. Jag gjorde 2 mål på 11 matcher på våren och gjorde 14 mål på 9 matcher på hösten. Så att det var helt otroligt. Jag fick chansen att flytta utomlands också. Jag var PSV 1973 och flyttade utomlands och kom till ett offensivt, duktigt lag också där nere. Som inte hade vunnit ligan sedan 63 tror jag de vann då innan. Och det var, hade vi en svensk faktiskt med då, Anders Svensson som spelade i Malmö och ÖIS. Kom till bra lag som sagt och vi vann ligan 2 gånger och tog hem cupen 2 gånger under de tiden jag var där. Tills jag började få problem med min rygg och ville flytta hem igen. Jag kan säga det, jag var med om ett underbart år 1974 med VM i Västtyskland också som var helt fantastiskt. Vi hade kanske inte det lilla flytet, vi skulle också kunna spela till tredje plats. Eller tredje priset som de gjorde 94 här. Fast vi hade inte det lilla flytet på Polen när vi stryk med 1-0. Det var att det missades en straff och vi hade bra mycket klinga chanser. Men det var ett underbart VM att vara med i och det kändes härligt. Och sen funkade bra ett spelet i PSV. Men jag flyttade hem till IFK Göteborg 1977 för att läka ihop. Jag hade 2 kanonanbud från både Anderlecht och Bayern München. Men som, det är ju så utomlands att man sätter gärna en spruta i och ska man köra då fast man har ont och jag vill inte vara med om det. Så jag kom hem till Göteborg i 2 år, var med och tog hem i cupguld. Men IFK Göteborg, vi såg på det, det gamla laget från Åtvidaberg, den säger en mitt gamla gäng då. Med 6-1. Vi utspelade första kvarten helt och hållet, så gjorde vi 6 mål på en halvtimme på Thomas Wernersson. Underbart. Strömmen lobbade in från 35 meter, han var inte gammal då. Och det har de visst tittat på video de förra året när de åkte på spel mot Hammarby. Så hade massören påpassligt tagit med en videobandet som Wernersson fick titta på en gång till. Underbart. Och just den situationen i den matchen var att en frispark
Wernersson gömmer sig bakom muren. Jag tänkte, vad gör han pojken? Jag drar till så mycket i det hörnet som är tomt. Jag gjorde mycket riktigt, jag rör sig. Jag frågar henne idag, jag vet inte vad jag gjorde. Så jag har ingen förklaring på det. Men det var mål i alla fall. Ja, jag vill gärna ut igen sen. Det spelar inte. Tyvärr var det den klubben jag gjorde minst ifrån mig i Blåvitt. Jag var skadad. Jag fick den här Norgesmällen 77 levandet av. Men jag vill gärna ut igen. Och det gäller att vara bra vid rätt tillfälle. Nu var ju, ska spela mot Malmö borta. Svennis var tränare. Och jag sa till Svennis, se nu till att jag var spelare fram. För jag hade spelat på mittfältet då. För nu är Ernst Happel här och nu gäller det. Om de ska ut. Ja, jag sa det är okej. Så ska du och Torbjörn där fram. Vi vinner med 4-0 borta mot Malmö. Jag gör de två första. Jag spelar fram Torbjörn till 3-0. Och så går jag ut när det är 11 minuter kvar och tänkte, köper mig inte nu så köper jag aldrig. Så det var klart. Stannar led 22 år då. Från 79 till 81. Och under en fantastisk fin tränare, Ernst Happel, som tyvärr är borta nu då, han gick bort i cancer. Men med den konsumtion av cigaretter och dräck så var det inte så mycket att undra på att han gick bort lite. Eller dog rättare sagt. De har ju döpt om stadion nere i Wien nu, det heter Ernst Happel-stadion också. Mycket fin man. Jag blev kvar i Liga i 2 år och var med och tog hem cupen. I Belgien var med och kom 2-3 i ligan. Vi tog Lokeren i cupfinalen 1981. Och de hade en mycket god kedja, ska vi säga, de här. Det var Lubanski som center, polacken Lato på högerkanten och Preben Larsen som han hette på den tiden. Preben Elkjär alltså, han hette Larsen då ett tag. De hade en bra kedja, men jag var med 4-0 och jag satte första. Så det var en helt underbar avslutning för att jag ville flytta vidare sen igen. För att sådana dåliga träningsförhållanden som det var i Lersat, det har vi inte i Sverige en gång. Man såg inte skorna på hela säsongen, det var bara lera och sluts. Så att det var en underbar tid, det var nyttigt att vara det. Men samtidigt så tyckte jag då strångt om min familj att min fru då skulle nästan ha bragmedalj från de 2 åren. Det regnade som Happel sa, det regnade 11 månader så är det inte det. Det är jävligt trött. Så att det var nyttigt att vara med om sånt också. Och sen flyttade jag till Monaco. Det fanns bara ett ställe tyckte jag i Europa som var bra och jag har så mina flyg som hade att de hörde av sig till mig också. Det är jättebra klimat där nere, både när det gäller värme och skatteklimat. Man betalar inte en krona i skatt. Men man fick betala in 2000 eller 1500 kronor i någon försäkring. Men så fick vi barnbidrag istället. Så var det skönt det. Jag var ju pratade med journalisterna i Frankrike och de är rätt fina. För jag sa att jag har så himla flyt så det blir någon, jag är säker på att det blir någon titel här nere också. Så. Och första året tog vi faktiskt hem en ligatiteln, en klar överraskning ska ni veta, för att Saint-Étienne hade kanonlång med Platini och Lacombe Batiston. Bordeaux hade Tresor, Lacombe, Gires, Tigana, så det var ett jättegäng alltså. Och vi hade då, det var en schweizare, Barberis och jag, vi var 30 då. Så hade vi de ungtupparna då, de som kom upp sen, Amoros och Billon, som båda då var med 84 när de vann igen. Så att vi hade sista matchen måste jag ändå ta. Vi möter Strasbourg hemma och Saint-Étienne möter Metz hemma. Spelar vi oavgjort och Saint-Étienne vinner med 5 mål. Då vinner de ligan. Jag kan acceptera att man betalar Strasbourg med rätt mycket pengar för att de ska spela 0-0 mot oss. Det kan jag acceptera. Vi vann med 1-0 ska jag säga. Barbris nickade in 1-0 i 67. Men vad som värre är att Metz som var det försvarsstarkaste laget i hela ligan får stryk med 9-2. Det är lite magstarkt. Men det är ju så, Monaco är ju till ett land så fransmännen vinner inte att Monaco ska vinna franska ligan. Men det stod ingenting i tidningarna om att det var Myger eller någonting. Mittbacken i Metz gick till Saint-Étienne säsongen efter, skulle jag säga också. Så att, det har ni sett, Marseille åkte dit, det är mycket Myger nedöver, det är mycket mutor och sånt. Det tror jag det finns fortfarande, fast de har städat ganska. Jag gjorde 40 landskamp, jag var med VM 78 ska jag säga också. Tyvärr var det väl lite samma framgång 78 som 74. Vi spelade 1-1 på Brasilien, jag hoppade in sista 20 tror jag hoppade in i den matchen. Idiotbyte om Mr. George Obierka. För att 1-1 på Brasilien i Sydamerika första matchen alltså. Det är ju kanonresultat. Men han ville vinna. Det är ju inget fel. Det ska vi ju spela för. Jag kommer i alla fall in på plan. Jag tror Lila Årsson gick ut. Och så kommer jag fram till Surland och Thomas Sjöberg. Och så säger jag, hur ska vi göra? Vi kan köra 3 man i fram. Men hur är det klokt? Så han, ska vi köra 3 fram? Nej, jag går ner och spelar på mittfält. Så han gick ner. Han tog egna initiativ. Så han gick ut på mittfält. Det var grejer.
De nickade ju inget mål i slutet om de kommer ihåg det. Det var avblåst precis, han nickade inget. Så det var 1-1 och sen var det stryk mot Österrike då. Bildum, Strasberg, Krankel, Dök och sen var det Asensi som gjorde 1-1 mot Spanien. Då startade faktiskt jag och Torben Nilsson matchen. Olle Nordin var med också, fast det funkar inte. Jag gjorde alltså 40 landskamper, 15 mål. Jag vann skytteligan faktiskt en gång ihop med Sandberg 72. Jag var med och spelade en intressant match i Barcelona. Vi spelade Europalaget mot Sydamerika. Och det var en höjdare för en lilla gästare från Degerfors som kom ner och se Eusebio och Cruyff och de här grabbarna. Jag vet inte, fick en klocka då på hotellet. En jättefin klocka, så i omklädningsrummet så var det sådana som dit och skulle hämta klockor och så säger jag till Cruyff, säger att jag pratar holländska lite. Tror du att man kan få en klocka till? Chansa, sa han. Fan, gå fram, du sa. Kom jag fram och ska ha en klocka till då. Då sa han, ja, har du fått en klocka? Alltså, var det klockor det? Ja, det såg inte jag, så jag sa att du... Jag fick inte två klockor. Nej, men då får du chansa lite ibland. Och det är nog det bytet jag satt på bänken i den matchen mot Syd, det var 4-4 till slut. Men det bytet som jag brukar säga som kom i paus där ni spelade i Barcelona. De tog ut Eusebio och Cruyff och satt in Courtois och Österrike och Edström på Sverige. Det var jättejubel på läktaren, kan ni tänka er. Eusebio och Cruyff ut och vi kom in istället. Ja, det är helt underbart. Nej, tyvärr fick jag avsluta då i Monaco. Jag fick en ledbandsskada emot Lens i december 82. Som en olycklig situation ihop med målvakten. Jag vet inte om det var när jag landade eller om jag smällde så gjorde att bakre korsband gick av i vänster knä. Jag flyttade hem då till ÖIS, skrev på för ÖIS. Det som är bra så är efteråt, de har inte en krona på mig, det känns ganska skönt. Det flyttlasset fick de betala för mig. Men resten var, om jag spelade en match för ÖIS så fick jag... skulle då kontraktet börja gälla. Tyvärr blev det inte så. Men så här efter som sagt då, så kändes det ganska skönt att de inte betalade en massa pengar för mig. Jag höll på att kämpa ett par, tre år där för att försöka komma tillbaks. Gick på en massa sträckningar och sånt, typiska följdskador då. Men det var ganska skönt, mentalt skönt att säga att nu ger jag upp, jag orkar inte längre. För det kändes hela tiden en press på sig och jag tycker nog att det var bra att man inte varvade ner till de lägre serier heller, utan jag låg ändå ganska, jag är på topp kan man säga. Även om efter 77 där kunde man inte prestera på topp efter Norgesmällen, men det kunde man ju inte säga för det var ingen som ville köpa, så att man fick hålla lite hålla med. Man gick kanske för 80%, men det var ju ganska bra det också. Numera jobbar Mr. Magnusson och jag med handikappidrott. Jag jobbade för Tipstjänst i en sväng innan, men nu jobbar ju Ben och jag med att dra in sponsorer till Svenska Handikappidrottsförbundet. Och det trivs ju väl med bra arbetskamrater som man har. Jag tänkte prata lite grann, det var ganska långt, jag sa att jag skulle ta kort om det, men jag tror det blev ganska långt där. Men det är ganska intressant, 94 som vi har bakom oss nu, förmodligen det bästa fotbollsåret någonsin i svensk fotboll. Jag tänker då på VM som var helt fantastiskt, jag var ju på plats och jobbade på Radiosporten. Jag tycker IFK Göteborgs framgångar i kämpa helt otroligt bra. Sen tycker jag också att det var kul att se att både AIK och Trelleborg visade framfötter. Blackburn leger faktiskt engelska ligan här med Chris Sutton och Scherer och Trelleborg sopa ut om det imponerade och skakade om Lazio ganska ordentligt. Åkte dit i 98 minuten eller vad det var nu. Det har visserligen blivit förlängning också för frågan om de har stoppat i förlängning. Men det är mycket imponerande gjort. Gjort utav Trelleborg. Det är kul och jag hoppas, jag får flussa Örebro lite grann. Vi är Degerforsare, vi har lite horn i sidan till Örebro här. Det är kanske, jag vet inte, men det har alltid varit tuffa tag. Jag var med och åkte på extra tåg in i början av 60-talet. När det var där vi mellan Degerforsare och Örebro, farsan och Mark och en kompis då. Men jag tycker att 94 var väldigt positivt år för er, att ni spelade väldigt, väldigt rolig fotboll. Det har inte alltid varit så. På den tiden jag skulle gå till er så har jag kanske varit vänsterback då istället för sig. Men det är underbart att se. Jag tycker jag har sett er i flera matcher och tycker det är bra. Jag tycker det är bra. Jag tycker det är positiv fotboll. Bra höstsäsong. Jo, ni är väldigt fint ifrån er och hoppas på att båda de är bra. Bra 95 och ni kommer väl ut i Europa. Örebro också ska försöka försvara Sveriges färgen. Jag tycker att VM var höjdpunkt. Jag åkte bort och var borta i 4-5 veckor. Sverige gör en fantastiskt fin insats.
de möter Saudiarabien. Många säger att det är tur, men vi ska veta att Saudi var ganska duktig både mot Belgien och Holland, och det är inte lätt. Sverige stod emot, de var favoriter i den matchen, och det tycker jag är starkt att man motsvarar, för vi har alltid haft svårt när vi ska föra matcher och när vi ska vinna. Då har vi haft tuffare. Vi är duktigare på att slå underläget, liksom IFK Göteborg. IFK Göteborg som möter Bayern München här den 1 och 15 mars blir nog inte favoriter igen, utan det är Bayern München med de här stora namnen som Mattias har, och det är ju en fördel. Jag tror att Värby Göteborg möter Spartak Moskva, för de har varit favoriter och varit mycket tuffare för dem. Men just VM, den höjda matchen var ju Rumänien naturligtvis, där Sverige faktiskt hade flyt, skulle jag säga, samtidigt med utvisning och sånt. Men Rumänien var klart bättre än Sverige i andra halvlek. Så att, om man tittar på helheten, man glömmer gärna bort det. Helheten i matchen ska nog vara ganska glada på att prova ut, alltså, tycker jag. Även om det är ganska snöpligt att släppa in ett mål i slutminuten när man har 1-0. Jag tycker Kenneth Andersson gör en fantastisk insats som man kommer in. Vi måste ju ha några när man är med i en sån turnering som lyfter sig lite extra. Och Kenneth var ju en av dem. Martin Dahlin visste vi. Thomas Frölin, ja, fruktansvärt duktig pådrivare. Så jag tycker det var ett helt underbart år 94. Vi ser framåt 95 här nu. Vi tappar ju mot Schweiz borta, något underligt. Tappar spelet helt i andra halvlek. Jag tror ändå att Sverige grejer det här. Nyckelmatchen är redan den 29 mars. Nyckelmatchen, det är viktigt att ha poäng borta mot Turkiet eller vinna. Schweiz vann med 2-1 då. Så det är inte lätt där borta med den publiken. Vi såg Blåvitt var där och vann mycket tursamt med 1-0 mot Galatasaray. Så jag hoppas att det var bra 95 för svensk fotboll. Vi får se här, som sagt, hur Göteborg lyckas mot Bayern München. Jag tror att det är en ganska bra chans. Göteborgs spelstil passar Bayern München ganska illa. Men tittar vi på Blåvitt överhuvudtaget och plockar ut gubbe för gubbe, så är det inte så... Ja, man tycker inte det är speciellt märkvärdigt egentligen. Man tycker nästan att det finns andra lag i Sverige som har ungefär lika bra material. Men ändå är det ju på något sätt så att IFK Göteborg är fantastiskt duktiga när det gäller. Och det är det svensk fotboll lever på, är kamratskapen. Jobba för varandra i 90 minuter. Kanske inte det skön spel, Göteborgs backlinje, om vi tittar på den. Ölme och Jocke till exempel, Björklund. Det är inga tekniska killar, inga passningsspelare direkt, men lite jäkla snabba killar, duktiga killar. Men jag tycker ändå att kanske Örebro med Norrköping i flera år har haft ungefär samma material. Sen har de killar som Jesper Blomqvist som förhoppningsvis visar 95 här att det var inte, ja, en engångsgrej det här att de var bra under 94. Så, och så har de ju naturligtvis ekonomi. Så det räcker att köpa hem lite killar. Men de köper ganska vettigt. Och då är jag inte alls orolig som många klubbledare är att Göteborg köper sönder svensk fotboll. Jag tycker de har värvat vettigt genom alla år. Och de har visat sig nu igen att de tar hem Mats Lilje. Men de har tagit hem många proffs utifrån. Prytz har de tagit hem. Hussein, Torbjörn Nilsson. De tar hem många killar utifrån som sen igen är flygfärdiga och sticker ut igen. Så det är väldigt duktiga på. Ja, det var väl längre än jag trodde det här. Jag hoppas ni får en trevlig dag här också. Då ska vi käka er ute. Och ni som vill ha mössra på, ni hörde vad det som gällde då. Och vet du vad dans är igår, hörde jag. Tyvärr visste inte Janne, Ben och jag det, utan vi kom ju upp här. Och jag förmodligen, om man tittar på kring, så var väl dans som var väl i jaktsalongen. Eller? Vad var det? Just a second more, I know I'll forget what I came here for. My head was so full.